Vladimir Sedivi och Vit Misar har båda ingått i det tjeckiska landslaget. Vladimir nådde sin största framgång då han 2001 blev individuell världsmästare i Sverige. Vladimir och Vit visar hur det går till då checknymfmetoden används på lite längre avstånd genom den så kallade mellandistanstekniken. This one is the first Czech okay. pattern. Yes. And what's interesting is that I can see the back here, and that's something typical for the Czech nymph, I guess. Yeah. Yes. And this was 1987. Då flugorna driver med strömmen mot fiskaren, så höjs spötoppen i samma takt så att linan hålls sträckt under hela driften. Här skulle ju nu driften normalt ha tagit slut, men genom att byta över till vänsterhanden istället så kan jag förlänga driften 1,5 meter nedströms mig. Hugget är försiktigt, knappt märkbart, men fisken känns tung och stark i strömmen. Genom att spänna upp sin stora ryggfena tar harren spjärn mot strömmen och kan bjuda på en verklig fight där utgången inte alls är given på förhand. Även den här harren valde att ta jignymfen som visat sig vara flugan för dagen. Fickorna ute efter kanten fiskas systematiskt av med hjälp av mellandistanstekniken, och en snabbsjunkande ändfluga tillsammans med två dagkländernymfer som upphängare.